Hallå och välkomna tillbaka till del 2 av den här videon som ska handla om motorn då. Fortsättningen på demonteringen. Och idag faktiskt till min hjälp har jag med mig min son. Ja. Tja. Vad ska jag säga? Theo. Som ska vara med också och ja, du ska hjälpa mig och demontera lite. Ja. Och vi ska gå igenom det ihop lite grann. Du har ju ingen erfarenhet sedan tidigare. Nej. Du har inte jobbat som bilmekaniker i något annat liv eller sådär. Inte vad jag vet. Inte vad du vet. Nej. Så du får ju bara följa med så ska jag visa dig så gott jag kan. Ja. Så blir det lite utbildningsvideo samtidigt. Ja, men det blir spännande. Ja, som ni vet i förra videon så demonterade vi ju den här sidan. Lite insug och fördelare och spridarrör och så vidare. Idag så ska vi ge oss på framsidan av motorn och demontera det. Så ska det bli spännande. Ja. Vad tycker du? Ja. Får vi se. Ja, men det var roligt. Du får med far och son tid i garaget. Ja. Ja, precis. Ja. Men jag tänker att vi kör väl igång med så får ni följa med här. Ja, tänker mig så här Theo att vi börjar med att lossa på fläkten som sitter här. Ja. Och du kan ta och hämta en 10-ans nyckel. Då ska vi lossa de här 4 skruvarna som sitter här. Mm. Så är jag bara med och kollar lite så hjälper jag dig. Du är så här, vad heter det? Instruktör. Ja. Eller vad tänkte du säga att jag var? Men jag kan få i den också. Ja, det kan ju vara bra början. Ja. Där Där. har vi något ju. Precis. Den är typ lös. Ja, de kan du säkert ta för hand sen om du vill bara pilla ut. Så kan du gå på nästa. Ska bara så. Vi ser. De kanske inte, nej, de satt inte så hårt. Nej. Man brukar inte dra dem jättehårt heller. De var ganska lösa faktiskt. Mm. Den kan jag ta för hand sen. Är du säker på att du inte skruvar tidigare? Mm. Okej. Nu ska vi se, då har du en... Nu får du flytta det. Ja, det får jag göra ju. Det är lite trångt här inne. Se. Den var lös kanske. Ganska. Okej. Ja, vi börjar som sagt med fläkten. Och sen ska vi ta bort lite remhjul. Den här kåpan till kamremmen ska vi titta på hur den ser ut. Den kommer ju att bytas ändå, men det är alltid intressant att se av åldern om den har fått några sprickor. För det är ju... Första. Ja, vad bra. Ja, fina. Gula och fina. Nej, nej, som. Kan typ dra ut den. Nej. Men. Det roliga med det här sen är att den här fläkten kommer vi inte montera sen igen. Nej. Nej. Vad ska jag göra med den då? Det är för att jag har en splång ny liggandes. Oj, så det blir en helt ny. Det blir en helt ny sen, ja. Så den kommer inte monteras tillbaka. Fast att den är faktiskt i fint skick så där. De kan ju vara, en del är ju avsågade tyvärr eller trasiga eller av åldern. Skitgula blir de. Plast åldras ju med tiden och blir gulna. Så att, men den här är ändå rätt så vit och fin faktiskt. Precis. Undrar man sen om du kommer åt. Vad roligt det är att se någon annan skruva. För en gångs skull. Oj, inte du. Ja, men det är väl skoj. Så du får lära dig lite också. Det är ju snart moppeålder för dig. Epa. Epa. Är det det som du ska ha? Ja. Ja, det vet jag ju visserligen. Vad är det för någon epa du ska ha då? 740. 740? Ja. Inte 240? Jo, men den du kollade på hade ju dubbla växellådor och det... Och sen var det för tidigt enligt dig och massa. Jaha, det är massa. Okej. För annars fanns det ju en. Ja, okej. 240. Men det kommer flera. Ett tips är nu, för nu ser du här att det börjar dela sig. Så då blir det lite tyngre och svårare att få ut den här skruven säkert. Nej, som det det, har jag. det går bra, okej. Annars ska man hjälpa till lite och hålla så. Perfekt. Så, nu är han lös. Drar du han bara rätt ut.
Bara den så. Ja. Jucka lite kanske. Där kom han. Titta. Du har ett fan. Ha, vad kul. Vad dålig. Ja, okej. Ja, men då har du fått loss den i alla fall. Den kan vi lägga åt sidan någonstans. Nu blir det lite mindre grejer här. Ja. Kör vi vidare. Ja, här kan vi jämföra med den gamla motorn. Så ser den ut. Och den är inte så det är jävla lite skillnad på. Ja, visst är det. Om man säger så. Fan vad jag är täppt alltså. Jag hör det. Då ska vi ju egentligen lossa den här remmen. Okej. Jag tror att det går att göra det för jag vet inte. Nej, jag kan inte sitta så hårt. Men vi kan släppa på generatorn för den ska ju ändå lossa sen. Så om du hämtar en 13-nyckel eller 14. 13 eller 14? Ta 13 först ska vi se. Jag hämtar båda. Det är ju Volvo så ibland är det 13, ibland är det 14. Det är här är ju... 13 och 14. Ja, prova det ska vi se. Vad ska jag prova 13? Då lossar du den här. Med 13? Sitter där. Ja, du får känna först och se om den går på. Det gör den. Ja. Ett tips är att komma från andra hållet. Här. Precis. Och sen drar du ner mot dig så att säga då ju. Och det du gör nu om man säger det är att om du håller den lite och så slår du lite på den så ja. Om den släpper. Ja det gör det. Så. Det du gör nu egentligen det är att det är ju en spännare. Du ser det här nu. Det är så du spänner generatorn eller remmen rättare sagt, inte generatorn. Nu är den ju lös. Så nu om man säger nu kan du vinkla den in och ut ser du. Och då plötsligt så får du loss Sverige. Kan du ta väck remmarna om du vill. Den? Ska jag bara dra den? Ja, du bara klä av dem eller vad man ska säga. Typ. Så. Nej, den. Nummer uno. Uno, dos, tres. Precis. Nu kan du flytta över den så, ja precis. Blir lite. Ja, det här går ju smidigt som helst. Men jag gör samma här. Tänk också på att det är på en motor som är på ett stativ. Fast det där är inte så... Man kommer åt rätt så. Börja ta generatorn där. Det andra hjulet så du får öva på första spåret så kommer det bli mer plats. Men... Om inte det går så tar du upp generatorn lite grann. Så ja. Så. Nu kommer nog. Undrar hur många som tycker det är roligt att titta på nu när man samtidigt har en utbildningsvideo. Men det kan ju vara spännande och kul för andra att se. Där har vi det. Nej, kommer sitta och mobba. Vem? Alla det Nej, där. det tror jag inte. Ja, nu. Det tror jag inte. Så, då har vi fått loss det och det hjulet som sitter på vattenpumpen det är ju också löst för det var ju de 4 bultarna eller skruvarna som satt. Så om du bara vickar på den lite. Ja, dra den rätt ut. Håll i den med båda. Så ja, du ser. Nu är den lös. Ja. Perfekt. Det var en sten. Där inne. Eller något. Träsmutsen. Trä. Okej. Ja. Då ser man att vattenpumpen ser ju inte gammal ut i alla fall. Ja, det är faktiskt och det jag hade hoppats på. Jag vet jag inte om det syns så bra kanske. Men det är en Volvo originalpump. Så det var ju bra. Att det var det. För den är ju ny. Så den där kommer vi att återanvända. Man ser att packningen är ny. Den här motorn har ju inte varit igång. Sen man har monterat dit mycket av de här grejerna. Med packningen kommer vi byta av det. Men vattenpumpen kommer vi att sätta tillbaka igen. Yes. Så vi kommer. Så. Ja, då ska vi lossa den nedre remskivan här nu. Till vevaxeln. Och det är ju lite löst redan. Så jag undrar om inte vi kan knacka ner botten här. Ska vi se. Vi ska hämta en gummiklubba. Så ska vi känna lite på den där. Och då ska vi se. Som ni ser här så saknas det ju redan skruvar runt det här remhjulet. Eller veven eller vad man ska säga. Ja Theo, ska du prova att se och knacka lite försiktigt runt här och få loss den. För den är nog redan, jag kan nog knacka lite hårdare än så tror jag. Men precis. Ja, och sen tar du andra sidan lite runt om. Ja, precis. För där ser man att han håller på. Sen får du... Nu känner man att han börjar. Ja, precis. Jag vet inte om det går. Nej. Ja, jag kan hålla här lite. Så ja. Och sen tar du andra sidan lite. Så. För nu går han in. Där kommer han. Släpp han. Ja, nu är han lite lösare. Ska vi se. Om du tar lite till. Där, typ. Där ja, precis. Men alltså. Så. Ska vi se. Det är ju den brickan som håller fast den. Ska jag slå här då? Nej, ska vi se. Vänta. Nu är båda lösa.
tusan, det är så rostigt här ser man ju. Om jag testar Så här att det är väl där det fastnar. Ja, prova lite försiktigt. Så, ta. Det är den, jäklar. Där kom han lite. Nu, så ja. Jag vet jag inte, nu är han lös. Det är den som låser hela. Vi ska se om vi kan få bort den här distansen här, man ska säga. Den, ser du den? Mm. Det är, man ser ju att det är så rostigt här. Jo. Så det är därför vi inte får loss det, om man säger. Men jag tror att det ska gå nu. Ska jag testa dem med 2 händer? Ja, prova du och ta den lite. Så bara. Ja, vi får det. Ja, det precis. Ja, det får man lägga. Nu kommer han. Nu kommer han. Jävlar. Ja, men nu ser jag. Håll fast den där, ska vi se. Han kommer. Nu får du den brickan också i handen där. Ja, jag är med. Men det är ingen fara. Han släpper näsan. Ja. Nu är det nära. Där, vänta, ska vi se. Vi kan ta den här brickan så inte den trillar. Ja. Ja, det är ju i alla fall mer mellanrum nu i alla fall. Ja, men han kommer när som helst så får den i handen. Dra samtidigt lite med. Jag tror inte, ja, ta den nytt på den, ja precis. Nu, där kommer han. Där. Så, gick det bra? Ja. Och sen där är den. Precis, och sen är det ju en distans däremellan också, Där. ser du, precis. 2 till och med. Det är bra att vi har det på kameran så man vet hur många sen det ska vara. Och sen, nu borde den gå ut. Precis, så. Det har vi det. Då ska vi ta och lossa kameraskåpan där med. Den svarta som du ser här. Den. Ja, precis. Ska vi göra. Yes. Då börjar vi med att lossa Den. på kåpan. Ska vi se. Ja, 10. Ja, det var ju därför vi inte fick loss remskivan så lätt. Om du ser, det är ju lite rostbelagt här runt så det kilade fast sig. Men det ska fixas till, åtgärdas. Så. Ja, du hittade det. Bra. Se. Ja. Är det åt rätt håll? Ja, det är det. Ja. Yes. Den sitter bara. Så. Ja. Ja, du har ju faktiskt aldrig skruvat så mycket tidigare. Så att ni som tittar, ni får vara lite snälla med Theo här. För han lär sig. Det är det som är meningen. Och jag tyckte att det var lite roligt att ta ut han. Så han får vara med här i demonteringen av motor. För han har faktiskt frågat mig att han ska få vara med och skruva lite och lära sig. För han vill det. I och med att han vill ha en A-traktor. Ja, rätt så snart. Om ett par månader. Så det är ju alltid en början. Och det är ju inte fel att få vara med och lära sig. Man måste börja någon gång. Någonstans. Nej, jag måste. Sen tycker jag också att det är roligt. Så. Du tycker bara det är kul för du slipper skruva. Ja, det är med. Nej då, jag tycker det är roligt att se dig skruva. Nu släpper den. Ja, jag ser till och med att han är löst där inne så. Då kan du bara dra ut den. Ska vi bara se så jag kommer ihåg det Theo. De två är den längden. Ja, för det är olika längder. Men det är väl den. Ja, precis. 12, och den här var. Ja. Jo, det är ju så. Den här motorn har ju stått still i närmare 10 år. Ja, så precis. Så då blir det ju liksom. Och det blir ju ändå fuktigt där den har stått kanske. Jag vet inte. Det har varit lite grann. Så. Lägger vi där. Ska vi se om du håller lite rakt så. Jag precis håller med 2 händerna där. Så. Ja, precis. Oj, satt den. Där kom han. Jag tänkte precis säga att du kanske skulle byta till en nyckel. Men det gick bra. Tror jag. Ja, det gick bra. Nu så. Är det roligt? Ja. Ja.
kom han. Snyggt. Wow. Åh. Shit. Det är synd att vi inte ska använda den här, för det här är ju en Volvo originalrem. Där har vi i alla fall längden på den. För de som undrar artikelnummer. Jag vet inte hur. Det är nog fasen inte lätt att få tag i saker idag som det var förr. Just som de här remmarna tror jag inte, men jag vet inte. Jag tänkte faktiskt det att vi ska nolla motorn innan vi plockar väck remmen. Okay. Så kan vi göra det. Ska vi släppa på den här spännan som håller här. För nu går det inte för att låsa remmen. Nej, nu är det stenhårt. Precis. Så, och då Theo, då ska vi måla. Nolla, ja. Inte måla. Vi ska nolla motorn innan vi plockar väck är jag full eller? Kamremmen heter det ju. Ja. Fasen, det är ju lördag trots allt, men det är lite för tidigt för mig. Okej. Så då ska vi nolla motorn innan vi plockar väck den. Och då kan vi börja med att snurra runt på motorn, så ska vi se om märkningarna stämmer. Det får vi väl hoppas, men det märker vi. Vi ska få märkningarna att stämma, ja, precis. Ska hålla koll här. Den borde komma upp snart. Ta det lite lugnt ska vi se. Där, nu börjar den komma här. Ja. Jag lyser lite. Nu börjar du närma. Nu får du ta lite. Nej, stopp. Ja, avvakta där. Ska vi se, det är precis. Ta ett litet hack till där ska vi se. Ja. Jag hittar det. Där, stopp. Där ska vi se. En bra. Yes, stopp där. Ska vi kolla? Ja. Den märkningen där uppe till kamaxeln stämmer ju. Och där då ska stämmer det. Den stämmer. Ja. Precis, och då ser man ju det är 2 brickor där. En utanför, innanför där. Också för att hålla kameran på plats. Så ser man att det strecket som går uppe där stämmer överens också. Då ska ju den till mellanaxeln också stämma överens här. Och där har vi ju själva märkningen. Där ja, precis. Och ska stämma överens med den bakre märkningen. Det är ju så lätt att se, men ja. Det sitter, om du pekar Theo på själva kåpan där, var märkningen sitter. Där sitter ju ena ja, precis. Eller märkningen, ja. Och den ska ju till där. Nej, märkningen sitter. Vad menar du? Här sitter märkning, ser du det som en inbuktning där? Ser jag du? tror det var den inbuktningen du menade. Jaha, nej det är nog bara kåpan som har fått sig kanske en liten smäll. Men där ser du. Ja. Om du tittar på baksidan så ser man den bättre. Egentligen, det är ju bara att, ser du den? Så det är ju den märkningen som är här. Jag fick läsa på lite faktiskt och förklara för Theo om de här olika märkningarna, just för att det är säkert 20 år sedan jag bytte kamrem sist på en sån här, så att man behöver läsa på lite, och det är ju inte fel heller. Man behöver ju uppdatera sig. Och sen, men en annan grej jag satt och funderade på faktiskt, jag tror inte att det ska spela någon roll, men ni som vet kan ju svara eller skriva i kommentarerna. Spelar det någon roll med att fördelaren inte sitter på plats nu när vi nollade motorn? Jag tror inte att det bör göra det faktiskt. Men skriv gärna vad ni tror. I och med att vi vridit. Alltså jag kan inte tänka mig det att fördelaren, för den ska ju in där sen med ett streck som inte syns här någonstans. Men det finns ju en märkning på fördelaren. Finns det en märkning. Och sen även själva rotorn ska ju peka åt ettans cylinder. Som är här någonstans. Eller som är här, men den är här. Men alltså den ska peka så. Har jag för mig. Ja, skriv gärna vad ni tror. Men då ska vi se till, och då har vi ju nollat motorn och kollat. Ja. Och det verkar ju stämma med de märkningarna. Så då ska vi ju... Där har vi en spännare. Det är den som spänner kameran, men rättare sagt. Eller helt enkelt. Så då ska vi ju lossa på den. Dra ihop den. Och sen ska jag visa det, ska man ju... Så jag ska lossa den? Ja, precis. Så att vi får av kameran. Ja. Va? Ja. Du äter? Okej. Ska du smaska nu när vi filmar? Ja. All right. Men du, precis. Du kan börja med att lossa den då ju.
Jag skulle nog byta lite så du har lite mer kraft om du kommer så här. Du tar ut den. Och så här i mitten, där har du lite mer. Där är det lite trångt. Så prova. Ja, den kan sitta. Ja. Där snurrar du på motorn lite, det gör ingenting. Men du, annars gör jag så här. Ta en fast 17-nyckel istället. Så, prova där ska vi se då. Ja, nu får du ta i lite. Alltså den sitter ju verkligen. Ska jag prova då? Men vänta. Ja, helvete vad den sitter då. Ja, det går nog kanske inte. Du kan hålla här ska vi se, vi byter. Oj. Ta nästan lite för stor. Där kommer han. Ja, man får äta lite mer. Honung. Nej, jag skojar med det. Lite spanat. Spenat heter det, inte spanat. Så, lossar vi på den, det räcker där. Då ska vi dra ihop den här remmen. Eller spännan menar jag. Då ska vi sätta in en liten borr här. Vi kan filma här ska vi se. Det kommer komma fram ett litet hål här. Och då kan vi spärra den. Så att det är ingen spänning på den. Och så kan vi ta loss den sen. Här har vi en liten borr. En lite modell större polygrip. Vi ser här. Det var länge sedan alltså det här, jag gjorde det här på riktigt. Jag vet inte om jag kommer åt. Det gör jag inte. Jo, det gör jag kanske här underifrån. Här ska jag se. Syns det något? Där. Ah. Så. Ah. Vilken bra polygrip. Så ska vi se. Nu när jag drar ihop den här. Alltså. Good shit. Bra grejer. Löst. Nu. Tredje gången gilt. Där ser du ett litet hål där. Syns det? Ja. Är det där du ska in med borren? Precis. Och var la vi den? Den la vi här. Här har vi en liten borr. Så. Och så sätter vi i borren så. Så. Du kan sätta dit en skruv eller vad du vill. Och sen släpper du. Så. Och nu helt plötsligt, kolla. Så är den lös. Är det så man gör? Ja, det är så man gör. Så enkelt är det. Men ja, då har vi spärrat den. Så nu är den ju, sen när vi ska byta den här spännrullen, för den här nog ser inte ut att vara ny faktiskt. Jag tror den är återanvänd. Men det tar vi lite längre fram. Så nu kan jag kan få låna kameran så kan du få ta loss remmen då. Är det bara av med? Ja, precis. Du kan börja där. Ja, exakt. Börja där. Dra ut den lite. Mot dig. Så. Titta. Där släppte den. Ska bara se. Får du pilla upp ut den menar. Ska se, det är nästan... Ska bara se hur den... Nej, just det. Där. Ska vi lossa? Ja, och det måste vi göra. Och för mig att vi kommer nog inte ut med, nej, eller? För den sitter väl... Ja, som sagt. Ja, då ska vi se. Ska vi ha loss den? Frågan är ju jäkligt när den sitter. Vi ska spärra motorn så att du kan få... vi ska hämta en mejsel. Yes. Som jag sa ska vi spärra motorn. Och det kan man göra här genom att man sätter i. Och håller emot här. Precis, nu håller jag emot här ska vi se. Vänta, vi gör så här. Ja, så du får lite mer kraft där. Japp. Känner du att han släpper? Nu vet jag ju vad vi gör för fel. Nu till och med fick ju jag igen. Du drar ju åt där, du ska lossa. Men det går ju inte att lossa. Jo då, det är klart det går att lossa. Men det andra hållet, du får byta på spärren. Håll på spärren om man säger. Ja, där har du. Så du byter åt andra hållet. Ja. Ja. Det får du göra. Det är det här med att om man inte har skruvat innan. Det är sånt här man får lära sig. Det är inte så lätt att veta. Så det är ju... Oj, vänta ska vi se. Håller du? Ja, jag ska hålla. Ja. Nu håller jag emot det. Ja. Ja, det gör inget. Så du inte slint. Stopp. Så du inte slinter i... Nej, jag kan prova då. Ska vi se. Om du kommer här och så håller du mejseln emot där, precis. Håller du där lite? Ja.
Oj. Nu kommer den. Där kommer den. Ja, den satt rätt bra faktiskt idag. Så. Jag hålla med. Vad sa du? Nej, ja, du kan hålla lite till där. Kan du göra. Men du kan få lossa den här om du vill. Jag kan ta det här. Ja. Det är på god väg, hörni. Och demontera. Det tar ju lite tid. Men samtidigt är det ju lite utbildning idag. Tycker jag är riktigt roligt faktiskt. Spännande att du är med. Ska vi se, håller jag så. Precis. Nu kommer han snart där. Du kan nog dra ut den redan den är så. Oj. Och de är, ja det sitter ju som man ser. Där ska den sitta i det spåret, ja. Och det ska sitta också som den sitter. Om man... Jag ska se här. Behöver inte hålla kvar. Ja, nu får vi ut remmen utan problem i alla fall. Ja, det får vi ju. Och det, här ser man också spåret. Så är det viktigt också, Theo. Att den här brickan sitter så som den gör. Så den inte är vänd åt andra hållet. Utan den ska sitta. Ja. Och likadant den inre brickan som är där. Som man inte ser någonting av. Ska jag... Ja, du kan lysa om du vill. Ska ju sitta så då ju. Så nu får man ju loss remmen. Och där har vi ju då den här märkningen. Men jag tror man såg den innan också. Ja, så. Nu är det bara att dra bort den. Nu är det bara att dra bort den, ja. Precis. Och vi kan se någon lampa också. Där har vi den. Snyggt. Ska vi se. Ska vi titta på remmen. Vet du hur man ser ålder på den? Stoven. Nej, inte så. Jag menar, ja. Jag tänkte inte på tillverkning. Jag tänkte så här, man kan ju se om en rem är gammal och torr. Då kan man böja på den så här. Så ser man ju om det kommer fram torrsprickor. Och här ser man ju oftast inte kanske, men om vi vänder på remmen. Så tittar vi här. Här mellan. Så kan man ju titta och se om man ser. Och det är ju egentligen alltså åldersmässigt så har det, ja där ser man lite torrsprickor. Du såg det också, ja. Eller vad, nej fasen det var konstigt. Jag såg också det, men det är ju liksom, det verkar någon urfräsning bara just där, eller är det? För det är ingenting på de andra, borde ju vara det. Ja, strunt samma. Den här remmen kommer ju att bytas oavsett. Den får ju hänga som lite souvenir. Volvo original, det gillar vi, eller hur? Ja. Mm. Precis, den Jag kan har hänga inte där. den att säga något annat. Nej, du har inte så mycket val. Du lär dig. Då är ju frågan, nu är det som så här, nu kan vi ju ta 17-nyckeln där du hade, kan vi lossa på själva Ska se vad fan spännande. det var. Sen den, ja. Använd ringnyckeln eller den sidan, ja precis. Och sen kommer du från andra hållet istället. Och sen uppåt Ja. då. Om du vill också kan du vända på nyckeln. Men Så. det spelar inte så mycket roll just nu. Ja, nej, det gör det inte. Men det är mest om man säger om du vill komma åt. Nu har jag ju plats. Ja, det har du. Precis. Ja, det ska bli spännande att få ihop den här motorn en vacker dag. Den här bilen skulle vara klar när jag var 10. Skulle den? Enligt dig. Enligt mig. Ja, okej. Och nu är du... Nu. Fyller 15 snart om ett år. Ja, tack för den påminnelsen. Så du är lite efter. Jag är lite efter. Den skulle vara färdig när du var 10. Det innebär då att jag köpte ju den här när du var... 7, 8. Ja, fy fan. Det är Nej. ett tag sedan. Ja, perfekt. Då har vi den där. Och nu kan du ta... Den sa du skulle bytas. Ja, det ska vi göra. Vi ska lyssna också. Man kan höra om det är oljud och sådär. Om det är någon glapp i den. Ja, Ska jag hålla håll där och sen håller du där. där? Ja, i den delen. Och sen bara drar du ut den lite försiktigt. Så, så ja, precis. Bara rätt ut. Det sitter ett spår där i på baksidan. Så den här håller fast den på plats då ju. Så, då har vi den. Kan vi lägga den åt sidan så man inte får den i ansiktet. För det är en fjäder här som är spänd. Ja, jag tänkte precis säga, Ja. Den kan väl hoppa när som. Ja, Eller inte när som, som, men om den släpps. Ja, det är lika bra. Allt som är med fjädrar och spänning och sånt här, det kan ska man hålla borta från ansiktet. Så, skitbra jobbat. Då ska vi se. Frågan är om vi ska lossa. Ska vi göra det i det här klippet också? Det kan vi göra. Ska vi lossa vatten? Du tycker det var roligt? Ja. Ja. Ska vi göra det då? Jag kan lossa vattenpumpen, kan vi göra då. Ja. Ja, men
Ska den vara kvar? Ja, den sitter i blocket. Det är ju bara en mutter du la. De andra är ju... Sitter inte så jättehårt. De kan du ta sen för hand. Du kan ju lossa allihopa om du vill. Om du lossar dem och sen kan du... Det är också en sån här, jag kan hjälpa dig. Lite så kan vi hjälpas åt. Så det blir lite far och son. Mek. Den kan du fortsätta med. Ska jag ta den? Okej. Medan du tar den? Ja, men då gör vi så. Ja. Ska jag ta den med? Den kan du ta innan vi lossar den. För då har du lite motstånd. Den kan du ta med 10 så får du ha en på baksidan där också då. Är det här en 10? Det är en 10, ja. 10:ans nyckel. Det är 10 och 13 kan jag säga till dig är millimeter alltså i... Men du måste ha mothålla också. Så då får du ta en lite, jag kan ge dig. Tians och 13s nyckel brukar man säga är de vanligaste. Och den du håller i handen, 10ans, är också den vanligaste som brukar gärna få fötter. Även 13, av någon anledning, så försvinner de helt plötsligt spårlöst när man mekar. I ett motortrymme eller vad som helst så kan man få leta sig fördärvad. Jag tror många som tittar känner igen sig också i det här. Så därför har man alltid några extra. Jag har nog mest 13 och 10 nycklar. Ja, den trillade där jag såg blicken. Det gör ingenting. Den kan du bara dra ut. Jajamän, perfekt. Snyggt, då kan vi se. Jag kan ta den. Ja, du vet vad den andra är. Ja, jag vet. Så kan du lossa den sista där. Ja, du kan plocka den eller något sånt. Ja. Så, snyggt. Sådär. Nu är den lös. Hela vattenpumpen. Och det vi kan göra är, om du går och hämtar den här gummiklubban. Ja. Så. Och så ger du den ett litet slag. Bara lite i bakkant här. Ja. Och så håller du vattenpumpen samtidigt. Där. Ja, så. Ska jag... Ja, lite till. Stopp. Där. Och nu kan du dra han emot dig lite försiktigt. Om du använder båda händerna. Så håller jag bak här. Försiktigt lite bara ska vi se. Kommer han här snart. Vänta. Nu på sidan måste man. Där kommer han. Han satt fast i den här packningen. Som sitter där. Så, ska vi se. Ja, den ser ju faktiskt ny och fin ut. Perfekt. Och där har vi packningen med. Ja. Så. Riktigt bra jobbat, Theo. Va? Någon kommentar, vad tycker du? Hur har det varit? Du har varit med och meka för första gången. Eller för första har ju varit, nej, precis, vi har varit med tidigare också. Men en sån här grej har du inte skruvat innan. Nej. Så det är ju för roligt att du har fått vara med. Ja. Och, men vad tycker du då? Har du fått lära dig något idag? Ja. Vadå? Något. Ja, men det är skitbra ju. Till och med hur man nollar en sån här motor har du fått lära dig. Så. Nu vet du hur det är. Att den ska där. Det ska stämma överens. Där och där. Och... Precis. Jajamän. Skitbra. Jag hoppas ni har lite överseende med den här videon. Att Theo är med som sagt. Att jag har fått instruera när att det bara gått undan. Men det är roligt också att lära andra. Du är ju liksom nästa generations, eller hur? Mekare om man ska säga. Bil. Fantast. Entusiast och så vidare. Vad den kallar det. Ja, precis. Så att det är viktigt också att de som vill ska kunna lära sig och det är ju skitroligt. Ja, hörni. Tack för att ni tittade. Jag hoppas ni tycker det var intressant och har ni inte sett del 1 så kan ni där uppe i hörnet kommer jag lägga en länk där ni kan få se den. Det här är ju del 2 som sagt och det kommer lite fler delar framöver. Så kika gärna och glöm inte att prenumerera, likea, dela och allt det där. Som ni vet så syns vi igen. På återseende. Ska jag säga något? Nej, det behöver du inte. Nej. Ha det gött, hörni.